Det är både nu. Tjena. Oj. Det är laget då.
Vet ni om det finns en toa? Jag vet inte om det är uppe. Jag tror att det inte är uppe. Nej. Är det panik? Ja, på den där lilla. Vi får gå och fråga tränaren på andra sidan om det finns mycket. Kom då. Eller jag tror det.
Men Danny säger att de har spelat bra. Det här är väl ett träffomgäng i korsarna? Jag tror det kan vara det. Det har ju varit jättejämnt de andra matcherna. Ja. Och därför jag fick ju, jag på discgolfbanan och fick 11, eller 4-1, 6-1, 7-1. Ja, det var ju lekstuga. Har vi gjort 6 mål? Och då han spelar han så det är inte bara, han driver igenom. Nej. Ja, där doggar hade fått sett någon också. Ja, han har gjort några stycken. Ja, ja men det roligaste är att jag får höra att han har sprungit. Ja. Då hade vi ju bommen i förrådet här nere, så det var ju den. Så sen dess har vi... Men Johan har ju verkligen gått framåt i år, Gustav.
Alltså så många aktioner där han tar emot en boll och försöker göra något med det. Han vågar, alltså det här han inte. Det vi har pratat om i alla år. Men nu vågar han hålla i, ta för sig. Skitkul att se. Också, att ja, men det har han också gått in lite med det. Han vågar göra det nu. Ja, det är kul att se. Ja. Jag tycker tolven har tagit stora framsteg. Ja. Det finns film på det. Ja, hela matchen. Jag gick hem med. Det är hans första mål i Vika, så, och vi har till och med missat dem. Så det ja, det är 24-1 tror jag det står. Det fanns ingen borste där. Det står inte. Ja, ja, ja. Det är väldigt många jag borde bruka. Ja. Oj, Hej. Släpp bilen. Maten är kvar nu.